Marcus, för säsongens andra träningsmatch är färdigspelad. Hur skulle du vilja summera matchen? Tyckte vi växte in i matchen mer och mer, men jag tycker väl tredje perioden så känns det väl som vi tappar lite när de gör 3-1 och 4-1. Det känns som vi kommer ner lite i nivå, men jag tycker ändå vi tog kliv från första matchen och det ska vi bygga vidare med. Ja, du står för Växjös mål här ikväll. Ta oss igenom situationen. Ja, Dylan kommer runt mål och jag känner väl att jag får passen av honom ganska mycket fri i, så jag tänker att vi ska attackera mot mål och få upp den bara på bortre krysset, så det var skönt. Vad säger du om ert samarbete? Nej, men jag tycker det känns bra. Sen blir det lite slutet när vi går ner på tre centrar och så får ju de skifta lite, men jag tycker ändå att vi spelar helt okej. Och detta var ju genrepet inför kommande spel i CHL. Vad skulle du säga att ni plockar med er efter de träningsmatcher som ni haft? Jag tycker väl att fortsätta vara aggressiva som vi var i stundtals den här matchen och liksom att vi är bra med pucken och behåller den inom laget. Och sen fortsätta lite med att ha attacken mot målet. Det är där vi kommer att göra mer mål, och sen tycker jag att vi ska bli bättre i skottlinjerna. Vi släpper in två mål och släpper igenom helt enkelt. Så det ska vi ta med oss. Eller bygga vidare på. Och nu väntar förberedelser innan första tävlingsmatchen väntar. Hur ska det bli att det börjar dra igång på riktigt här om några dagar? Det ska bli jättekul. Länge sedan jag spelade SHL, så allt är roligt att åka iväg och spela i nya ishallar och allt sånt. Så jag längtar till att först och främst komma hem till vår ishall och spela vår första hemmamatch. Men det ska bara bli kul. Tack så jättemycket, Marcus. Tack själv.